När jag säger animeringar i PowerPoint så tänker du förmodligen på någonting i den här stilen. Ord som kommer fram under tiden som en föreläsare pratar. Men visste du att det går alldeles utmärkt att animera bilder också? Och det är det den här lilla filmen ska handla om. Men för att förstå hur man animerar bilder så har jag tänkt att vi ska börja med att ta en titt på grunderna i hur man animerar text. Innan vi börjar ska jag bara säga en sak till för att inte göra dig besviken. Och det är att den här typen av animeringar kommer vi inte att göra. Den här lilla fisken är nämligen inte alls animerad i PowerPoint. Utan det är en animerad GIF som är inlagd i en PowerPoint-bild och då visar den sin animering. Men då tar vi och sätter igång, va? Animering i PowerPoint handlar väldigt ofta om att flytta ord. Och du hittar funktionen genom att gå upp på animeringar i menyraden. Och för att kunna animera någonting så måste du ha det markerat. Så om jag vill animera de här orden så markerar jag textrutan och så går jag upp här och väljer en animering. Det går att välja direkt här uppe i snabbmenyn, men jag brukar gilla att gå in och ta neråt och välja fler effekter. För då får man en sån väldigt bra förhandsgranskning. Då ser jag få den här ingångseffektsrutan och så kan jag klicka på olika effekter. Och i och med att jag har förhandsgranskning ibockat så kan jag se hur de ser ut. Det här är en som jag brukar gilla för text som heter Spetsig in. Så jag okejar på den. Förutom att välja vilken effekt du vill ha så kan du också välja olika alternativ för hur den ska fungera. Och det vanligaste är att man kan välja från vilken riktning det ska animeras. För det handlar ju alltså ofta om att flytta ord hit och dit. Så till exempel om jag vill att orden ska komma från höger. Eller från vänster. Eller nerifrån. När det gäller textrutor så går det också ofta att välja om man vill animera som en enda ruta. Eller om jag vill animera den efter stycken, alltså en text i taget. Nästa inställning är hur animeringen ska starta. Och när det gäller ett föredrag eller en föreläsning så är absolut det vanligaste att man ställer in starta vid klickning, vilket är standardinställningen. Och då blir det alltså så att varje gång jag klickar så händer det en ny sak på skärmen. Och på så vis kan ju jag styra hastigheten. Men när man animerar med bilder så brukar jag oftare vilja välja antingen med föregående eller efter föregående. Vilket innebär att animeringen sker automatiskt, antingen samtidigt som tidigare animering eller efter föregående animering. Och finns det ingen animering före så sker det efter att själva bilden har visats. Så den är bra att känna till. Sen kan man alltid välja längd på animeringen, det vill säga hur snabbt eller hur långsamt den ska gå. Och om man har tagit det här alternativet efter föregående så kan det också vara intressant att ställa in hur långt efter, alltså vilken fördröjning vill jag ha. Ett verktyg som jag ofta klickar fram är det som heter animeringsfönstret. Då får jag en meny här i sidan och här kan jag se exakt hur animeringarna på en sida är uppbyggda. Den här är minimerad för den är hela textens animering. Men när jag klickar ner den här så ser jag att här ser jag för varje text i min textruta när den animeringen kommer att ske. När det då handlar om att animera bilder så är det exakt samma principer. Jag klickar på en bild jag vill animera och sen väljer jag fler ingångseffekter för att kunna jämföra hur de olika ingångarna blir. Det verkar ju konstigt att ta flyg in på en fisk, men det här kommer att funka. Perfekt, flyg in väljer jag. Och varför väljer jag den? Jo, det är för att jag vet att det finns ett effektalternativ på flyg in. Som är till exempel från vänster, vilket skulle passa den här firran. Men som du ser så fick ju fisken tvärstopp här. Och det beror ju på att de här animeringarna är ingångsanimeringar. De tar helt enkelt fram bilden till den position där den var från början. Om jag nu vill att fisken ska simma tvärs över hela skärmen så behöver jag alltså se till att fiskens plats är allra längst till höger. Så jag drar fisken en bit hitåt och sen kan vi titta hur animeringen ser ut igen. Jag förhandsgranskar. Betydligt bättre, men jag tycker den ska vara utanför. Och för att kunna få fisken att hamna utanför så måste jag ha plats för den här. Så jag tar och zoomar ut lite så jag har plats att dra ut min firre allra längst ut.
Där ska den vara. Och så tar jag förhandsgranskare igen. Nu ser det jättebra ut, men jag tycker att den simmar lite väl snabbt. Så då kan jag istället göra så att jag ökar upp längden. Och du ser samtidigt som jag ökar längden här så ökas det gröna strecket som visar hur animeringen kommer att ske. Och så tittar vi igen. Där simmar den ju stiligt. I det här fallet tycker jag det är helt okej att den startar vid klickning, för jag vill faktiskt klicka igång den här animeringen. Dags för nästa firre. Den här fisken tänkte jag animera på ett helt annat sätt, nämligen med hjälp av en rörelsebana. Och då gör jag faktiskt så att jag drar ut den där jag vill att den ska starta. Där ska den börja. Och sen väljer jag neråt här något som heter anpassad bana. Och så ritar jag hur den här fisken ska röra sig. Och när jag kommer till slutet så kan jag antingen dubbelklicka eller kan jag trycka Escape på tangentbordet. Den kan få simma lite långsammare så jag tar och höjer längden på den också till 3 sekunder. Kanske till och med 3,5. Sen vill jag gärna att mina fiskar ska simma samtidigt. Den första fisken, den vill jag att den ska starta när jag klickar. Men den andra fisken, den ska starta samtidigt. Så då väljer jag här att den ska starta med föregående. Och så ser vi hur det blir. Där är jag ganska nöjd. Det går att bygga vidare på det här i all oändlighet. Och egentligen är det viktigaste att komma ihåg att när du animerar en bild, om du animerar med de traditionella ingångsanimeringarna, då ska du placera bilden där den ska vara när animeringen är slut. Jag satte alltså min fisk här där den ska hamna när den har simmat klart. Men om du vill styra precis hur animeringen ska se ut, då väljer du istället att animera med en anpassad bana. Och i så fall sätter du bilden där den ska börja och så ritar du en bana till den plats där animeringen ska sluta. För att göra lyckade animeringar så gäller det också ofta att hitta en bra bild att animera. Jag är på min favoritbildsajt som heter Pixabay. Och om jag skulle ta den här fisken och försöka animera den så skulle det se väldigt konstigt ut, för den skulle i så fall få en grön ruta omkring sig. Och det är inte alls det jag vill uppnå. Det du behöver leta efter är någonting som heter PNG-bilder med transparent bakgrund. Och på Pixabay så hittar du dem genom att välja antingen vektorgrafik eller illustrationer. Och när du klickar på en bild så ska du se att den har en sån här rutig bakgrund. Då vet du att bilden har en transparent bakgrund och att den kommer att funka och animera på det här viset. Och i så fall är det bara att klicka på nedladdning och så välja något av de format där det står PNG. Lycka till med att animera bilder!